Nu blir det riktigt högt hår och breda axlar i din TV. Det är dags för Johnny Bravo. Dags att skruva upp intelligensnivån och låsa in oss i Dexters laboratorium. Ingen förstår hur de blev syskon, men vi älskar dem ändå. Här kommer ko och kyckling. Vi har packat väskorna och är redo att resa till storstan tillsammans med Sheep. Avgången sker nu! Nu ska vi få följa med Ed, Ed och Eddie. De väntar på dig, nu! Det är dags för en tur i köket med ett chowder och ett smakprov på alla dina favoriträtter.